Välkomna till en ny video. I den här videon ska vi åka mot Arlanda, eller från Arlanda till Uppsala. Hoppas ni tycker om den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera och slå på notisklockan. Men nu går vi tåg och så tar oss på Uppsala central. Så nu, denna video. Thank you.
bizarro.
smoke, leave my hands in the smoke to let our love grow. Södertälje centrum, Södertälje hamn, Östertälje, Rönninge, Örman, Tullinge, Lämningsberg, Huddinge, Stuvsta, Älvsjö, Årstaberg, Stockholm södra, Stockholm city, Stockholm Odenplan, Solna, Ulriksdal, Elinelund, Sollentuna, Hejevik, Norrviken, det låter bra, till Upplandsvarsby, till Arlanda, till Knivsta och sen till Uppsala. Tåget har gått via Stockholm city, Stockholm Odenplan, Solna, Arlanda och Upplandsvarsby. Tåget tar sin resa tillbaka mot Södertälje centrum. Stockholm city, Älvsjö, Södertälje hamn. Med det så vill vi säga tack för att ni tittade på oss. Hoppas att ni tittade på oss.
se prende tu like, prende mi rera, se lo ponti, se lo caso mi te besa, prende tu sangue. Mi besa, se besa, da, farà. Mi besa, sucede. Vices, la vices.